Så det Bill Justinsen, kör väl. Ja, tack för att jag hade Sonja Ekvansdötter helt en goda röv och tar man också om att hon samfällagsfröingar. Jag får spyrja henne om, och alldeles det rättligt avsamtor vid det mesta som Sonja Ekvansdötter säger. Jag får spyrja henne om hon heldur att det sammanfattande AH-mål i mitten händan här i jämställdhetspolitiken. Och så till ströjes som LGBT ströjes, allt kör LGBT, om TV-skiftene har felagsmångt och felags ändamål och flöjrötjon. Tack för det. Kör så väl Sonja Ekvansdötter. Ja, alltså jag vill säga LGBT-rättande och mannarättande. Och jämställdhetsmål ösnen mannarättande. Så så är det sammanfattande. Och vi tar att samhället vi tog tjonabanslåna så tog vi det största men här vi sagt att vi det komna mål. Vi manglar till dömes lågav om föräldramyndlöjka här vi då sett att få två av samma kyn i baden så vill att hej bäge föräldrar på den här vägen. I lösningen är det så att ta ver bara anten mamman eller bara anten papen och hon kan så söka om att få föräldramyndlöjka 18 år har det bo samman. Det är mål. Men vi det var också några så då som LGBT-rättande så har det också några mål som jag hade vid 8-10 stora över och det snurrar sig om transpersoner att här manglar vi det också loka och mån till att göra det lättare så folk att skifta könsliga samlöjka. Tack för det.